Hej då med dig. Ett HP. Oh, sista skottet. Välkommen tillbaka till lite Fortnite solo. Tabbade mig lite i början där för jag skulle ha igång webcamen. Men, vi hittade i alla fall ett vapen. Vilket inte den snubben har än i alla fall. Men bara stå still. Det är ju löjligt. Klart du har armor också. Ett HP. Oh, sista skottet. Ja, oh, nej. Skulle precis trycka på knappen. Det är lätt att säga visserligen, men... Och så sätter han sig ner. Frågan, skiter han i det eller kommer han hitåt? Han hittar någon annan istället och där borta är en. Satan och perkele moi vittu. Nej, så mycket får jag inte missa där. Frågan är det någon i denna? Japp. Det var det. Se vad han skar. Ingenting jag inte har så att säga. Frågan var den här
snubben har använt sin son till. Det är han och en snubbe till. Även någon som sitter i en buske någonstans. Trycker. Är du innanför menar du? Hej då med dig. Han är död. Han är död. Han är död. Det jobbiga är att jag inte har någon rocket launcher medan de båda hade. Nu ligger det ju en här nere men det vågar man ju inte hämta. Så ja, vi drar in HS här på sista skottet. Nummer 1, Victory Royale, 9 kills. Tack så jättemycket för att alla kollade. Lämna jättegärna en like på videon. Subscribe om du är ny. Och så hörs vi nästa gång. Ha det!